Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mer problemlösning, lite svårare variant i matte 2b av Holmström. Vi kan börja direkt. Här. Ni ska läsa. Ni måste vara snäll mot mig. Jag är inte så duktig att läsa svenska. Så. En bilsförbrukning. Eller bensinförbrukning i liter per mil beskrivs av sambandet y är lika med 0,0001 x upphöjt till 12. Så tar jag med 0,016x adderar med 1,34 där x är större än 20 och där x är lika med hastigheten i kilometer i timmen. Ritva påstår att hon aldrig kör för fort. Hon har under en färd mellan sitt hus och jobbet haft en bensinförbrukning på 1,2 liter per mil. Hur fort har Ritva kört? Så tänker vi på den här nu då. Vi vet att det här är y. Så har vi, om vi sätter in den i vår funktion, så har vi 1,2 är lika med 0,000. 0, nej, tre nollor bara. 1, x upphöjt till 2. Så det här med 0,016x. Därmed 1,34. För att bli av med den här så många nollor så har jag 10, 100, 1000, 10 000. Om jag ska multiplicera allt med den här 10 000. 10 upphöjt till 4 säger jag. Så har jag 12 000 är lika med x upphöjt till 2 subtraherar med 1, 2, 3, 4, 160. X adderar med 2, 3, 4. Så 13 400. Som ni ser nu, det är en andragradsekvation. Så, men vi är bara intresserade på den positiva delen av den. Okej? Då har jag subtraherat båda leden med 12 000. Så har jag x upphöjt till 2, subtraherat med 160. X, addera med, vad blir den här? 004. Och sen 1. 1 400 är lika med 0. PQ-formel, pi är lika med negativ 160 och q är 1 400. Så har vi x är lika med negativ 160, dividerat med 2 plus minus roten ur 160 genom 2 upphöjt till 2. Så tar jag 1 400. Så har vi 80 plus minus roten ur 80 upphöjt till 2 är 64 100. Så tar jag 1 400. Och då har vi 80 plus minus har vi 5 000. Då har vi 80 plus minus 5 000, roten ur 5 000. Jag skriver roten ur 5 000 då. Som jag har sagt innan, vi är bara intresserade med den positiva delen. Så tar jag bort den där. Och då har jag x är lika med. Nu ska vi skriva här nu då. X är ungefär. Har jag här. 80, addera med roten ur 5 000. Och det är ju ungefär 151 kilometer i timmen. Det var mycket. Jag rangbokade står 150, men jag har gjort uppåt. Därför 150,7 fick jag där. Men det står cirka så.
det får ni avgöra själva.